Anna heter jag, Anna Karlsson Sigstedt. Egentligen så skulle ju faktiskt min kollega vara här, eller för detta kollega. Ska vi se. Nej, nu tryckte jag på knappen jag inte fick trycka på. Nu ska vi se. Nu gick det inte alls bara för att jag kanske tryckte på knappen jag inte fick trycka på. Ja, då har vi en tekniker. Nu vinner ni på den, ni som kom in lite sent här. På att jag inte får gå om. Som sagt var, det var egentligen min för detta kollega Maria Särjohorn som skulle varit här. Men jag har fått ett sms från henne. Där det står. Så här. Hoppas att ni tillsammans får en kanondag idag. Av alla nätter i november beslöt sig våran lilla Bebbe att komma in i världen. 14 dagar efter beräknad tid. Och precis under internetdagarna. Sånt är livet. Och just nu är livet 51 centimeter, 3,4 kilo. En liten urgolig människa. Vi ses nästa år. M. Så vet ni varför jag är här. Så det blev absolut bestämt i morse. Innan har vi haft spekulerat att jag kanske skulle vara här. Men jag är i alla fall jätteglad att få vara här. Maria är ju en väldigt engagerad människa. Väldigt mycket ute på Twitter, det är Facebook, det är blogg. Och jag är då lite kusiner från landet när det gäller sociala medier. Däremot så tycker jag nog själv att jag är en väldigt engagerad människa. Jag har jobbat med... Nu kan vi se. Där kom jag, ja. Fundraising under många år på olika organisationer. Arbetat med kvinnor i krig- och konfliktområden. Var då jag träffade Maria. Arbetat när det var tsunamin, den stora katastrofen. Barn- och ungdomsfrågor. Och nu arbetar jag med smartare syn på alkohol på IQ. Och sen är jag ju friskis- och svettisledare också. Så jag älskar ju att få gympa och få röra på mig. Nu kommer det viktiga där Maria då har skrivit väldigt tydligt vad jag ska säga så att det här dagen kommer funka ordentligt. Och då tänkte jag först höra så att vi gör en liten research på er som är här. Vilka är det här som jobbar med sociala medier, som enbart är anställda för att arbeta med det? Räcker upp en hand. Det var inte så många. Och vilka känner att ni är väldigt aktiva på sociala medier när det gäller ert privata liv? Ja, då hade vi några fler. Och vissa känner att ni är lite kanske som jag. Jag är på Facebook, tittar ganska ofta, gör lite likes här och där. Någon gång när det verkligen vill till och jag blir väldigt engagerad så gör jag en delning också. Vilka är ni som är här? Ja, vi är också ganska många. Det känns som att vi är en ganska blandad skara. Härligt. Och vi kommer få massa olika presentationer idag och massa tips som vi kan ta med oss efteråt. Och då kan ni efteråt gå in och kolla på Marias blogg. Ni ser adressen där. Och så kan vi också då hashtagga engagera och in 14. Och så kan vi vara med och tävla när man har checkat in med sin badge. Och då har man möjlighet att vinna en Super Nintendo. Och sedan ska ni alla också ha fått en mässväska. Och där finns det fribiljetter till nästa år. Så kolla om du är den lyckliga. Och sedan står att alla bilder på Instagram som hashtaggas in 14 skrivs ut automatiskt. Ni kanske såg det där nere i mässalen. Och det är också där vi kommer att fika och inta lunchen. Och så kommer ju allt streamas och finnas live. Det var väl det hela när det gäller det praktiska. Toaletter finns ju också, sagt var också några trappsteg ner och så går man lite till höger och så några trappsteg upp. Då kommer man till toaletten. Men målet med dagen, Maria har haft tre mål med den här dagen, det är att det ska vara väldigt inspirerande. Och det här har vi ju fantastiska talare. Men också att ni ska känna att det känns relevant, att det är någonting ni kan ta med er i ett jobb eller om ni vill bara bli mer aktiva privat. Men också att ni känner delaktighet. Och jag ser att många redan nu sitter med sina telefoner, sina datorer. Och då har man ju då möjlighet att gå in på det här Bisabo. Där jag redan inloggade. Jag har sett att flera talarna inloggar och några av er. Det är ett socialt nätverk under konferensen. Så logga gärna ner den appen och så kopplas det till LinkedIn. Så ser ni vilka andra som är med här under dagen.
Och där kommer också bli frågor som man kan vara aktiv på. Och programmet finns också där. När ni kom in här så var det ju några av er som fick en pepparkaka. Och jag sa att ni fick ju inte äta den här pepparkakan. Och jag ska berätta en sak vad som hände igår. Då kände jag verkligen att jag älskar pepparkakor. Jag vet inte hur ni känner för pepparkakor. Och ni som har fått en pepparkaka nu som faktiskt inte fått äta den här pepparkakan. Om ni redan nu börjar känna ett sug och ett engagemang och undrar när ska den här pepparkakan ätas. Och någon kanske tänker och undrar om den var laktosfri eller glutenfri, ekologisk, fair trade. Och någon kände så här att de flesta blev ganska glada. Någon sa, åh, pepparkaka. Och någon var väldigt bestämd. Nej, någon pepparkaka skulle inte vara. Jag vet inte, man kanske hade bestämt att nu ska det inte ätas några pepparkakor innan första advent. Och det hade jag också tänkt. Men för 2 veckor sedan öppnades burken. Och sen har det inte blivit något stopp. Nu är vi inne på andra burken. Nu köpte jag en tredje burk för att ni skulle få lite pepparkakor. Och någon här kanske också till och med kände att men jag fick ju inte den där pepparkakan och blev lite sur. Och det är väldigt mycket man skulle kunna göra med den här pepparkakan. Vi som känner ett engagemang för pepparkakor och skulle vilja att ännu fler får äta pepparkaka. Och hur ska vi göra det här? Ska vi starta en grupp, tänker jag, på Facebook? Eller ett politiskt parti där vi bara har en fråga. Där vi känner att en pepparkaka till alla. Och det är ju faktiskt så, man skulle kunna samarbeta med BRIS till exempel. De pratar mycket om barnfattigdom. För det är ju inte kanske självklart för alla att få en pepparkaka. Vilket vi då kan göra pepparkaksfrågor till något mycket större. Eller om vi ska gå på det kommersiella, att vi samarbetar med, om det här var Göteborgskex eller vad de heter. Vi kanske ska samarbeta med dem så att vi konverterar alla som är så engagerade i pepparkaksfrågan. Att vi tjänar lite pengar på det här, alla vi som älskar pepparkakor. Och jag vet inte vad vi ska skriva. Det är också något man undrar, vad ska vi skriva för att få ett engagemang kring pepparkakorna? Och hur ska vi göra så att andra får ett sug? Nu gav jag er en pepparkaka. Jag menar, vi som är sugna på pepparkakor, nu känner man att man vill gärna äta den där pepparkakan. Gör man inte det? Nu när ni fått hålla, ni får gärna äta pepparkakan nu. Och verkligen njuta av den här pepparkakan. Som man bara kan göra när man älskar en pepparkaka. Och ofta ser jag också med en pepparkaka att när man väl har börjat så vill man inte riktigt sluta. Och jag sitter och funderar själv på hur många pepparkakor egentligen kan äta. Att det blir inget riktigt så här naturligt stopp. Och nu under den här dagen, då kommer vi få alla de här verktygen där vi vet hur ska vi gå tillväga. Är det antal likes som gäller? Eller är det delningar? Eller hur många vänner vi får på Facebook? Eller ska vi lägga pepparkakan i ett fint ljus så att andra blir sugna? Jag vet inte. Jag hoppas få svar på det under den här dagen. Så vi kör.